När ljuset tänds, det är dags att springa in. Vi ska visa. Sofie, det blev insist mot Hör med 27-21. Vi pratade lite om den matchen först. Vad är det som gör att vi går vinnande ur den? Nej, men jag tycker vi står bra bakåt. Gör mål på de chanser vi får. Och ändå håller ner det tekniska felen i första halvlek. Så att en stark första halvlek tycker jag skapar goda förutsättningar för oss. Du har också själv 40% i räddningar i den här matchen. Vad är det du tycker blir så bra med försvar och målvaktsspelet? Nej, men jag tror det handlar om att alla vet vad de ska göra. Och att vi vet vad vi kan vänta oss och vad som kommer komma. Och att vi alla är väldigt taggade och pålästa på det. Så att, det skulle jag säga är med nyckeln just den här matchen. Nu då så väntar ett nytt möte i morgon. Det är en ny match och det är nya tag. Vad är det vi ska göra ännu bättre i den här matchen? Ja, vi kanske kan få till kontringsspelet lite bättre. Det tror jag även Hör skulle vilja, så att det blir nog mer spring imorgon. Sen tycker jag att vi ska fortsätta på samma som innan och bara känna att vi ska vara trygga i det vi har. Då säger vi stort lycka till imorgon. Tack!